Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller just nu på att gå igenom faderns gåvor, alltså de här egenskaperna som Gud har lagt ner i oss från födseln. Och nu har jag kommit till ledare. Och det är någon som står i frontlinjen. Man är en naturlig ledare. Du hör, när en naturlig ledare så börjar tala, så talar det till dig. Du vill automatiskt följa den här personen. Och du vet att den här personen kommer att genomföra det som han eller hon har förutsatt sig. Så att ledare, naturliga ledare, de egenskaperna är någonting som Gud har lagt ner från början i människor. För att det ska vara till nytta för andra människor. Tack så mycket.